Kyrkan är öppen sent, för sen tida syndare. Regnet räcker ner på gammal tro. Priset på kredit för samtidens bundare. Men modet skjuter högt som Babels torn. Vi putsar och publicerar alla dessa sanningar av ord. Vi hör upp, vi ser ner, vi gör rum med sanningar och blod. Himmel, mirakel och tvivel och livet i den tid som är vår. Ta bort, summera mig, väg mig baby, väg mig i Instagram. Prakten är en jävla kraft och läst är slur och smart. Vi är pastoratets soldater i vårt eget miljonprogram. Vi putsar och publicerar alla dessa samlingar.